Katarina! Oh my god! Hey, jag lovar dig! Det är min! Oh my god! Jag vill ha pumpa! Jag vill ha pumpa! Oh my god! Oh my god! Skoja, jag vill tillbaka! Ella, vänta! Oh my god, jag får en blöd! Hej då! Inte dit! Vad gör du? Kolla vart han. Vänta på